Tjenare proffs och välkomna till min kanal D-Tapes, och idag ska ni få ett hemligt gamingknep som ni säkert har varit med om någon gång förut i ert liv, men ni inte riktigt vet vad det är och ni inte riktigt vet hur ni tar er tillbaka dit. Nu kör vi! Det här knepet, ja, det är inte riktigt superhemligt, men det är ganska spännande när jag väl har läst på lite om det. Det som jag pratar om, det kallas The Zone eller Flow. När man liksom blir ett med den saken man sysslar med. Och det här brukar hända för mig, har hänt omedvetet faktiskt, flera gånger i min gamingkarriär. Det är när jag bestämmer mig, oftast på kvällen, att inte titta på min telefon, inte tabba in och ut ur mitt spel, utan bara fokusera på att gamea. Och att jag inte har brytt mig lika mycket om det går bra eller dåligt för mitt lag, eller min score, eller min rating, eller min rank. Utan att jag bara försöker ha haft kul. Och de matcherna jag har spelat då har varit typ de bästa i mitt liv. Det blir lite som att man typ tappar tid i det. Det är som att man går in i en liten tidskapsel och tiden bara försvinner. Och sen så vaknar du upp 4 timmar senare och Max har kommit ihåg att du har gått på toaletten. Och du kanske har spelat 7 matcher, Overwatch, Fortnite, Call of Duty eller Hearthstone, och du har vunnit alla. Men okej, okay. The Flow Zone, vad är det då? Det är liksom när du blir ett med den saken du håller på med. Och för att nå dit så måste du hålla på med någonting som är ganska svårt, så att du får lägga ner all din mentala fokus på det. Men det måste också vara någonting som du faktiskt tycker är roligt eller i alla fall intressant. Ett tips som jag har hittat när jag har googlat runt lite på tips för att nå flow zonen, det är att tänka positivt. Att inte bry sig så mycket om negativa tankar, att se livet från den ljusa sidan. Att är det någon som kanske då trollar in i match eller förstör, eller du förlorar den där matchen, se det ändå på den ljusa sidan. Du har precis spelat Overwatch eller Fortnite eller Call of Duty och du hade faktiskt väldigt, väldigt kul. Du hade kunnat sitta och göra läxa eller jobba eller vad fan som helst. Okej, okay. Men nu så vill ni väl ha ett par konkreta tips för hur ni når dit. Och jag tänkte bara snabbt gå igenom de sakerna som jag har gjort när jag har nått det. Det är som jag sa tidigare, att jag inte har kollat på min telefon, jag har inte tabbat in och ut ur något spel. Och jag har bara låtit mitt sinne fokusera på den saken jag har framför mig. Kanske att spela den här matchen i Overwatch. Men det kan också hända, typ när du kör bil, när du är på gymmet har det hänt några gånger för mig. Att man bara tycker någonting är roligt och jag vill klara av det. Och du känner att din hjärna blir liksom som en processor i datorn som bara tar in saker och din kropp utför det utan att du behöver tänka. Självklart tips nummer 2 är att ta bort onödiga distraktioner. Och jag vet hur svårt det är, speciellt jag som jobbar hemifrån. Ofta på morgonen sätter jag mig vid datorn, jag spelar lite, svarar på mails, svarar på kommentarer, likar dem, spelar lite samtidigt. Och de gamesen jag har då, de går oftast katastrofdåligt. Så att ta bort alla distraktioner du kan ha. Och är det nu så alltså att man har kanske familj i huset eller söner, barn som springer omkring, så får man låsa in dem. Men ni förstår vad jag menar. Försök att liksom ta bort alla notifications på telefonen, sätt den på stör dig ett tag, stäng ner Twitter och Facebook och Instagram och bara fokusera på det du faktiskt vill utföra. Jag vet, det är lite flummigt, men jag lovar, det kommer vara fett värt det om ni väl når det här flow statet. Och egentligen handlar det bara om att hamna i det så att ni sen kan vara i det i flera timmar efteråt. Så tips nummer 3 är att fokusera med liksom väldigt, väldigt intensivt mental kraft. Men du ska aldrig liksom forcera att du hamnar i flow statet, utan det du kommer få kunna fokusera på är spelet. Fokusera på vars dina fingrar klickar, hur du rör dig i spelet och motståndarna gör, så kommer liksom din hjärna bli helt upptagen med att tänka på det och inte kunna tänka på någonting annat, och då kommer du bli mer och mer ett med spelet. Jag kan säga så här, att hamna i det här flowet, det är ingenting som kommer gratis, utan det kommer ta kanske 30 minuter, 40 minuter, kanske en timme innan du når det. Och jag har inget sådär superknep mer än att säga, låt det ta lite tid. Sätt dig ner, gamea, stäng av telefonen och försök. Och låt det verkligen liksom sjunka in att nu vill jag bara spela och jag ska försöka hamna i ett bra mentalt tillstånd. Nu börjar ni få rätt många redskap för att hamna i flow-tillståndet. Men
en bra grej som jag har läst mig till, det är också att välja en uppgift för att hamna i det. Säg som jag brukar göra att jag på kvällen ska nå en speciell rank med en gubbe i Overwatch i supportklassen. Jag har hamnat i Masters för att jag har spelat matcher när jag inte varit fokuserad eller inte haft så roligt. Så bestämmer jag mig att vi tar mig upp till 4000 SR och jag värmer upp lagom tid. Sen så när första matchen drar igång så är det enda jag har som mål. Det är att vinna och ta mig vidare och att spela bra. Om det går dåligt så går det dåligt den matchen. Men då har jag ändå lagt ner all min fokus och min mentala kraft för att hamna i flow-statet. Så att nästa match kanske jag hamnar där. Förhoppningsvis är det inte så långa kötider. Man kan väl säga att hamna i ett flow när man gamar är det hemliga knepet som man säkert har upplevt men inte riktigt vetat att man är i det. Och jag, efter att ha läst på lite och gjort den här videon, känner mig otroligt taggad på att verkligen försöka komma in i det oftare. Och inte hålla på att wasta bort slöspel och bara säga, ja det är kul att ha någonting annat att tänka på medan jag gör den här tråkiga grejen. Eller när jag ändå håller på att scrolla på Reddit. Men om jag kanske lägger ner all min fokus på att spela och att bli bättre och att vara ett med musen, tangentbordet, skärmen, min hjärna och alla klick jag ska göra, så kanske jag kommer spela ännu bättre. Det var min lilla tipsvideo om hur du kan hamna i ett hemligt knep för att bli ännu bättre på att spela. Fokusera din mentala kraft intensivt. Tänk positivt. Stäng av alla distraktioner. Slå av TVn. Stäng ner Reddit. Slå av telefonen eller vad tusan du vill göra. Och sätt på dig lurarna och låt dig bli ett med spelet. Och låt det ta tid. Ingenting i livet kommer gratis. Och definitivt inte likes på YouTube. Men de vill jag gärna ha i alla fall. Tack så mycket att ni kollade och så syns vi i nästa video.